offer i er. Och då tänkte jag göra en informations... Jag pratar om vilka videor som är kvar innan dags för sommar. Videon! Ja! Det som är kvar nu är... Fråga moster hur mycket hon vet om min kanal. Det är nästa video. Och sen efter det så är det Skytrip igen. Del 10. Sista avsnittet och sista säsongen av Skytrip och första säsongen. Och sen så är det faktiskt min dags för sommarvideo. Konstigt det känns att det är snart sommar då på min kanal. För ni vet, det är... En vecka, typ. En vecka eller 6 dagar. Jag vet inte riktigt, men det är typ en vecka kvar till min dags för sommarvideo. Ja, konstigt känns. Konstigt. Ja. Och snart börjar sommarlovsmorgon igen på tv. Klockan 9 på morgonen, klockan 10 på morgonen. 9 till 10 på mormorgonen. Och så är jag på kvällen 7:30 till 7:30. Missar inte det. Som kommer vara hela sommarlovet. Och nu är jag på mig en sommartröja idag. Ja, riktigt bra. Det var det tänkte jag idag. Att jag berättat hur mycket som är kvar nu innan sommardag. 3 videos. Om ni gillar, kommentera och prenumerera. Så ses vi imorgon. När jag ska fråga moster hur mycket hon vet om min kanal. Gillar, kommentera och så ses vi imorgon. Hej då! En somrig tröja!